Hej där. Skulle du kunna hjälpa mig? Ja, du med kepsen bak och fram. Skulle du kunna rädda mig om jag fick stroke? Det vet jag inte. Skulle ni kunna rädda mig om jag fick stroke? Så här är det. Akutregeln. A för ansikte. Kan personen le? Kan du le? Bra. K för kroppsdel. Kan personen hålla upp båda armarna i 10 sekunder? Ja, det tror jag att jag kan. U för uttal. Kan personen upprepa en enkel mening? Skulle du kunna säga, det är vackert väder? Det är vackert väder. Bra! Om ni hade visat några av symptomen. T för tid. Ring 112 direkt. Det är bråttom. Man måste ringa 112. Exakt. Direkt man visar någon symptom. Men vänta. Jag kommer ut till dig. Visst var hon bra? Ja, men kanon. Mycket bra jobbat.